Okej, vi börjar med addition, att addera. Det finns massor av ord som ni måste kunna här, addition. Vi använder den här beteckningen i hela världen, inte bara här i Sverige. Då har vi kommer att använda dessa ord, addera. Så när vi plussar inte, alltså vi använder varje dag plussa, men det ordet existerar inte egentligen. Det är bara vardagsord. Så det här är addera. Okej, det har någonting med addition. Och det ska vi ha prata om term också. Och vi skulle prata också om summan. Okej. Så när vi adderar, då använder vi det här ordet, term. Addera med term. Är lika med summan. Okej. Så dessa ord måste ni kunna. Alla fattar? Säg någonting. Ja. Vad bra. Det måste ni säga någonting när jag frågar. Okej. Det betyder så här är att summan är hela tiden svaret för en addition. Så ni kan inte använda, det finns olika räknesätt som vi kommer att prata, det är addition. Vi kommer att prata om subtraktion, multiplikation och division. Men om ni hör ordet summan, det handlar bara om addition. Okej? Så summan handlar bara om addition, inget annat. Okej. Så ska vi titta på subtraktion. Då ska vi titta på ordet subtrahera. Det här hela världen använder man den här beteckningen, subtrahera. Det är det verb för subtraktion. Och vi använder också samma som i addition, term. Men svaret heter difference. Eller skillnad. Bra. Okej, så dessa ord måste ni kunna associera med subtraktion. Okej. Ibland använder vi ordet minus. Ibland, även jag, använder jag som när jag pratar minus. Men oftast i böckerna så ser ni inte ordet minus. Ni kan bara säga subtrahera eller difference eller skillnad. Så om man tittar på den här nu då, term, subtrahera med term, är lika med differensen. Du kan stänga din mikrofon igen. Okej, så term, subtraktion med term, då handlar vi om, pratar vi om differensen. Så om jag ska ge ett exempel, till exempel 200 addera med 129. Så man ställer upp den, om man vill ställa upp den, så har vi 200 addera med 129. Så tar man en tal först, så 9. Sen tar vi 10 tal, det är 2. Och sen tar vi 100 tal. Så summan, ni kan addera redan, så jag ska inte ge många exempel på den här. Det räcker med den här första, men det viktigaste är att ni förstår vad det handlar om. Okej, så om ni hör ordet summan, det handlar om addition. Om ni hör ordet differens eller skillnad, det handlar om subtraktion. Så om vi subtraherar den här nu då, 200 subtraherar med 129. Om vi ställer upp den, då får vi 200 subtraherar med 129. Vad händer nu då?
Vad har ni lärt er? Nolan, Lona. Mm. Nolan, ett. Vi måste låna. Lona, ja. 10 där. Ja. Så den här blir 9. Okej, okay. Och sen här blir? 1. Ja. Ett. Jättebra. Okej, okay. Så 10, subtraher med 9. En. Och sen det 7. Hänger du med? Ja, 0. Mm, och sen 0. Så det här är 71. Jätteviktigt att ni måste förstå att om den här uppe är mindre, då måste ni låna. Okej, okay. Ett till exempel. Du får stänga din mikrofon igen. En till. Okej. Okay. Så det här 123, subtraher med 57. Du får stänga din mikrofon igen. Tack. Tack så mycket. Så har vi 123, subtraher med 57. Kom ihåg att ental ska vara i samma rad. Och tiotal i samma rad och hundratal i samma rad. Okej. Okay. Det här är inte som den. Det är fel. Okej. Okay. Så har vi. Den här är 3, är mindre än 7. Så vi måste låna 10 igen. Och det här blir 1. Men vi måste låna 10 igen. Så det blir 11. Den här blir 0. Jättebra. Så har vi 13 minus 7. Är det 6. Och sen 11, subtraher med 5. Och det är 6 också. Så har vi, differensen blir 66. Frågor hittills? Jag har en fråga. Mm? Ja, hur ska vi veta vilket siffran ska vi låna varje processen om vi ska säga? Aha. Varje gång du ser att den här uppe är mindre. Ja. Du måste låna 10 stycken. Okej. Okay. Mm. Du måste låna 10 stycken från före. Till exempel här 123. Subtraher med 57. Den här är mindre, så vi måste låna 10 stycken. Okej. Okay. Från den före. Så här. Den här blir 1. Hänger du med? Mm. Men ser du att ettan är fortfarande mindre än 5. Så vi måste låna 10 igen. Så den här blir 11. Från samma talen ska vi låna? Nej. Från det före. Den här blir 0 nu. Den här blir 0. Därför vi har tagit här redan. 10 därifrån, eller 1 därifrån om man tänker så. Ja, okej, okay, men kan du ge flera exempel till? Yes, ja, subtraktion är inte så lätt. Därför att den här kursen, ni får inte använda miniräknare. Så ni måste lära er hur man gör. Okej, okay? Vad bra att du frågar. Okay. Nej, vi kan göra 753 subtraher med 7. Så skriver vi samma igen. 753 subtraher med 567. Så ser vi att 3 är mindre än 7. Så vi måste låna 10. Så den här blir 4. Men 4 är mindre än 6, så vi måste låna 10 igen, så den här blir 14. Är ni med? Och den här, vi har lånat 10 också, eller 1, så den här blir
6. Så nu är vi redo. Så 10 eller 13 subtraher med 7 är det 6. 14 subtraher med 6 är det 8. Och sen 6 subtraher med 5 är det 186. Ja. Om jag skriver 13 bit en 10, det är rätt inte fel. Okej. Menar du så här? Ja. Om du ska ta bort den här så skriver du 13 där? Ja. Det är okej. Okay. Det är inga problem. Okej, okay, tack. Nick, mm. Om till exempel det är 7, om det blir 4. Menar du den här 7 här? Ja, här? Om det... Nej, ja, till exempel 453. Ja. Ja, vi ska låna från egna eller? Minus 567 menar du? Så ja. Har du 453 subtraher ja. Med 567. Det är jättebra fråga. Men den här okay. frågan ingår inte i er kurs. Det är till nästa kurs. Okej. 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 Om ni ser såna här frågor, det ingår inte. Därför att den här skulle den här uppe skulle vara större än där nere hela tiden. Som ingår i eran kurs. Okej, tack. Yes, det är bra fråga. Tack. Okej. Frågor? Du får stänga din mikrofon. Mer frågor? Fattar ni nu subtraktion? Ja. Ja. Vad bra. Nu ska vi titta på den nästa. Den heter multiplikation. Okej. Så i världen så använder man olika. Så i Sverige använder vi såna här. Lite punkt men större än punkt. Och lite högre än punkt. Så i andra världen använder man det här beteckningen. Men i Sverige använder vi den här punkten när vi pratar om multiplikation. Ibland multiplikation existerar inte, alltså beteckningen. Till exempel, ni ingår inte i er grupp, i er kurs nu. Men jag vet att ni har läst också, några av er har läst. 2x kan man skriva 2. 2 multiplicerar med x kan man skriva 2x. Så man kan utesluta x då, eller 2a är lika med 2 multiplicerar med a är lika med 2a. Det är någon som ringer. Vem som ringer? Okej, Rahman ringer. Vi får se. Vi kan ta honom. Ta in honom igen. Men han är inne. Rahman, vad vill du? Han har parkerat sig. Jag ska ta bort honom en liten stund och sen lägger jag igen honom. Så, hoppas att han kommer. Okej. Är du här nu? Ja, jag hör nu. Vad bra. Du gick ut. Okej, multiplikation. Så den här är beteckningen eller den här är beteckningen.
Okay, så ni kommer att se mig och se, använda den här beteckningen. Så till exempel, ordet som ingår i multiplikation är faktor. Multiplicera. Och sen tar vi produkt. Okej. Så den här faktor som jag har skrivit här uppe, det var term. Men i multiplikation, vi pratar inte om term. Du får stänga din mikrofon. Du får stänga din mikrofon, är du snäll. Nej. Jag vet inte vem du är, men okej. Så faktor. Multiplicera med faktor. Är det du, Rahman? Jag är vara med dig. Med dig. Ja. Men jag stänger mikrofonen. Jag stängde mikrofonen. Ja, stäng nu. Vad bra. Okay. Mm. Produkt. Så om vi pratar om faktor, då pratar vi om multiplikation. Om vi pratar om ska vara titta. Om vi pratar om term, då pratar vi om addition och multiplikation. Addition och subtraktion, förlåt. När vi pratar om faktor, då pratar vi om multiplikation. Så inget annat där. Okej? Så hur man multiplicerar? Vi multiplicerar genom att göra så här. Till exempel, vi har 12 multiplicerat med 3. Så har vi 12 multiplicerat med 3. Där. Då börjar vi med höger. Inte vänster, vi börjar med höger. Så har vi 3 multiplicerar med 3. Är 2, menar jag. 3 multiplicerar med 2 är 6. Så skriver vi där. Och sen 3 multiplicerar med 1 sen. Jag skriver lite bättre. 36. Jag skriver lite bättre. 12 multiplicerar med 3. Så börjar vi med den här först. Och sen den. Okej. Okay. En gång till. Jag har multiplicerat med 7. Och den här är 36. Förlåt. Och det här 239 multiplicerat med 7. Vi ska titta på det sen. Okej. Så har vi 9 multiplicerat med 7 multiplicerat med 9. Vad blir det? Ni får svara. Det blir 21. Va? 21. Nej, det kan inte vara. 57. Va? 27, blir 27. Hur tänker ni? 9 gånger 7 eller 7? 63. Jättebra. Det är 63, inte 27. Det är 63. Då har du tappat mycket pengar nu, Rahman, om du räknar på det sättet. Okej? Okay. 9 gånger 7 betyder 9. 7 gånger 9 betyder 7 plus 7 plus 7 plus 7. 9 gånger. Okej? Okay. Då är det 63. Okej? Okay. Så skriver man en tal här. Okej? Okay. Och 10 tal någonstans. Det spelar ingen roll var ni skriver. Jag brukar skriva 6 där. Eller där. Alla fattar? Ja. Mm-hmm. Det spelar ingen roll var ni skriver. Så länge ni vet att det är där. Så jag skriver här. Så jag brukar skriva. Jag skriver 6 där. Jag brukar skriva lite mindre till och med. Lite mindre. Så. Och sen börjar jag med 7, multiplicera med 3. Vad blir det? Ni får svara igen. 21. Nu är det 21.
Och sen adderar vi den där sexan där. Så blir det 27. Är du med? Så en tal här nere och sen 10 tal där uppe. Okej, så 7 gånger 2 är 14. Och sen adderar vi 2. Då blir det 16. Så den här 2, 2, 139 multiplicerar med 7 är 1673. Okej. Man tycker att det är lätt, men ni är vana med mina räknare. Som jag sa nu, den här kursen använder vi ingen mina räknare alls, även på provet. Så ni måste lära er hur man visar, hur man räknar. Okej? Ja. Det finns olika sätt att räkna också. Om ni tänker på den här nu då. 12 multiplicerar med 3. Så kan man säga så här. 10 multiplicerar med 3 är ju 30. Och sen 2 multiplicerar med 3 är ju 6. Och sen adderar man det. 36. Det är upp till er hur ni räknar. Den här accepterar jag också. Inga problem alls. Här uppe här, ni har 200 multiplicerar med 7. Och sen ni har 30 multiplicerar med 7. Och sen 9 multiplicerar med 7. Här är det 1400. Det här är 210. Och den här är 63. Och sen adderar man. Så det spelar ingen roll. Oj, förlåt. Nu har jag skrivit fel nu. Det ska vara 3 där. Jag såg inte 3. Okej, det är samma svar. Frågor om den här delen? Nej. Nej, inga frågor för den här delen. Okej, nästa handlar om 2 stycken. Så till exempel... Okej, så vi har 2 stycken där och 2 till vänster och 2 stycken till höger. Så om vi skulle räkna den här. 74 multiplicerar med 74. Jag ska skriva så att det blir bättre. Jag ska skriva lite större. Så att alla ser. Vi börjar hela tiden från höger. Så vi gör exakt samma som vi har gjort innan, den och sen den. Okej? Så har vi 4 multiplicerat med 3. Det blir 12. Så en tal här. Och 10 tal där. Okej? Så jag har 12. Det här är en tal. Det här är 10 tal. Så ni måste komma ihåg den. Den som ni skriver där nere är en tal. Den som ni skriver där uppe eller någon annanstans är 10 tal. Hela tiden. Okej. Så, och sen har vi 4 multiplicerat med 9. Vad blir det? 36. 36. Och sen där har vi den där ettan. Så blir det 37. Okej. Och sen när vi ställer upp med sådana här 2 här under, vi måste räkna med den som vi kallas för trappstegmetoden. Det betyder att vi får inte skriva någonting där, så skriver jag X där. Vad bra att några kan. Jättebra. Ni har inte glömt er grundskola. Okej, nu börjar vi med den här 7 istället. 4 är vi klara. Och så börjar med den 7. Så 7 multiplicerar med 3. Vad blir 21. Det? 21. 21. Så en tal här. Och 10 tal här. Så att inte förvirra mig så kryssar jag den där. Och så skriver jag 2 istället.
Fattar ni? Så att jag blir inte förvirrad så kryssar jag den första, därför jag har gjort det redan. Kryssar jag istället så skriver jag två. Okej, okay, och sen 7 × 9. 63. 63 igen. Multiplicerar a plus 2. Då är det 65. Sen adderar vi efter det. Så vi har 2. 8. 8 igen. Och sen 6. Så den här är 6886. Frågor? Nej. Nej? Okej. Okay. Vill ni ha mer exempel eller är ni nöjda? Nej. Ja. 6882 eller 86? 1 och 2. Oh, vad bra att du är vaken, Rahman. Jag ska bara ta bort den. Jag ska bara göra så här. Du är vaken, Rahman. Jättebra. Jag ska bara ta bort den här. Så, nej, det går inte. Nu, ser jag. Du hade rätt i där. 82. 6882. Jättebra. Är det någon som vill ha mer exempel? Ni ja. Måste säga. Ja, ja snälla. Okej, okay. Vad bra. Ja. Då har vi... Exempel. Med större talet. Mm. Vi tar en annan. 87, säger vi igen då. Okej, nu har vi 3 där, vänster, och 2. Höger, 796. Multiplicera med 87. Så. Okej. Ni får räkna faktiskt den där. Jag ska ge er chans att räkna. Träna. 2 minuter, säger jag. Okej? Okay? Och kommer jag tillbaka efter 2 minuter. Och sen skriver vi här vad ni fick för svar. Och sen tittar vi om ni har fått rätt eller inte. Och varför inte, så tittar vi sen och löser tillsammans. Okej? Okay? 2 minuter.
Okej. Vad fick ni? Ni får svara vad ni har fått, så skriver vi här. Jag vet inte om det är rätt, men jag har fått... Det spelar ingen roll, den som ni har fått, ja? Ja, 69 252. 252. De andra? Ja, samma sak. Samma sak? Ja. Okej, okay, de andra? Ja. De andra? Samma sak. Samma sak. De andra? Det är bara fem stycken som har sagt. Okej. Okay. Vad bra. Då har ni fattat. Ska vi göra tillsammans? Vad bra. Om ni har gjort det, att ni har fått samma sak, det betyder att det är rätt kanske. Det vet vi inte. Men vi ska se. Så 7 gånger 6. Uh-huh. 42. Bra. 42. 63 plus 4. 63. 67. Och sen 49 plus 6. 53. Eller? Eller? Är det jag som är fel nu? Bekräfta. Är det rätt som ni har fått? Är det samma? Det är rätt, ja. Okej, okay, vad bra. Jag blev lite fundersamt om vi har inte fått likadant. Så 8 gånger 4 nu. 48. 48. Så 8 där. Fyra där igen. 8 gånger 9. 76. 72. Plus 4. 76. Ja, 76. 8 gånger 7. 56 plus 7. 69 63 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
52. Helt rätt. Nej, 69 000, förlåt. Jag glömde 9. Okej, okay. Så ni kan redan, eller hur? Ja. Det kan duktiga. Ni är jätteduktiga. Så för idag, enligt för nästa, för tisdag. Idag till och med tisdag. Den här ni ska göra. Sidan 33 till. Nej, 52. Förlåt. 52 till. Va? Jo. 52 till 61. Uppgifter. 1 till 48. Så. Okej. Okay. Så om ni har inga frågor nu. Så lämnar jag er. Lämnar jag Teams nu. Och ni får jobba. Låter det bra? Ja, det går jättebra. Jättebra. Egentligen ni har lektion till 10.05. Egentligen enligt schemat. Så ni har många, många minuter. Minst mer än en timme. Okej? Okay? Så vi ses på tisdag. Trevlig helg. Och jag hoppas att på tisdag ni har frågor. Ja, okej. Tack. Okej, okay, tack. Trevlig helg. Tack. Tack, detsamma. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då.
Nej. Hallå. Thank you.